Un pour Alien. Av någon jävla anledning kunde jag inte noka. Har loading screenen nu snart inne? Vi är precis bakom det, Voldar. Skald på mig. Så, spräng lite nu, Dylan. Han är mest stunnad. Ta range. Hej! Jag har en jävla massa apor på mig. Come on, jäveln är uppe igen. Bakom oss. Ah shit, jag kan remessa dem bara jag släpper den här. Slammad. Kommer ta mycket skad. Hade du släppt den garden eller? Jag missade att jag skulle ta tur. Jag har de där två interruptade nu. Ah shit, jävla nej. En healer är fri. Ja, det är interruptade. Ta en Peppers, ta kobold, de är på kobold. Fan att det inte spelar in. That's cool.